Otto Wallin, som du har längtat, som vi har längtat här på Rekat och Klart. Och nu är det Rekat och Klart. Du ska möta Anthony Joshua inom kort. Hur känns det nu när det äntligen är på G? Det känns fantastiskt. Det är någonting jag har jobbat för väldigt länge, så att det känns kul att det äntligen händer. Och ser fram emot det väldigt mycket. Hur gick det till? För du och jag hade ett litet snack vid sidan om här alltså. Och det gick ju väldigt fort till att få till den här matchen mot just Anthony Joshua. Kan du ta oss lite bakom kulisserna och berätta hur det hela gjordes? Ja, jag hade ju min senaste match den 30 september mot Gassiev i Turkiet. Och sen, då hade jag ju egentligen ingen aning att jag skulle boxas igen i år. Jag hade ju aldrig trott att jag skulle göra det faktiskt. Men sen i början på november, 7 veckor innan den här matchen den 23 december, så fick vi erbjudandet om att möta Joshua. Ja, som sagt, den 23 december i Saudiarabien. Så jag kände väl att jag har precis gått en match mot och slagit en bra motståndare, men jag tog inte så mycket stryk, så att det kändes bra allting. Jag hade inga skador eller någonting, så att tyckte att det passade väldigt bra faktiskt. Det var bra timing. Lite kort notis, men vi tyckte att jag hade en vecka ledigt efter den matchen och sen komma tillbaka till träningen, så att jag var redan i en bra form och nu känns det riktigt bra allting. Så att det var lite så vi tänkte, men tyckte att timingen var bra, så att det var bara att ta matchen. Sen är det ett helt gäng fighter i tungviktsklassen just nu. Det är ju Anthony Joshua, Deontay Wilder är med på samma kort. Nu vet vi att Fury ska möta Usyk nu i februari också. Vad är det? Alltså det har ju lossnat helt plötsligt. Liksom. Vad är det som ligger bakom? Är det pengar? Eller är det att alla har tröttnat på att bara sitta och vänta på varandra? Eller vad är det, tror du? Jag tror att det är lite både och. Men alltså sån här gala har aldrig varit någonsin, tror jag, inom boxningen. Utan det är jag, Joshua, Wilder mot Parker och massa andra matcher. Dimitri Bivol till och med, som slog Canelo i typ förra året. Han är på undercard, så det är en helt sjuk gala faktiskt. Och det har vi inte sett förut. Men det är förmodligen, alltså Saudiarabien, de kom in med väldigt mycket pengar, och då det känns som att om alla tjänar på det, då är de villiga att jobba tillsammans. För att annars skulle Joshua och Wilder till exempel aldrig vara på samma gala och inte mata varandra. Så att det är förmodligen, pengarna har stor del i det, ska jag säga. För att ställa en ganska krass fråga, hur påverkar det dig också? Blir det liksom större julgran i Sundsvall nu i år för så många klappar som ska in under det? Är det delaktigt? Är det bra för dig att ta den här fighten då? Ja, det är det. Det är absolut. Det är klart, det är mesta pengarna jag tjänar hittills, och de betalar ju mer egentligen än vad de behöver. Så att tjäna en bra bit mer, skulle jag säga, än om matchen skulle vara i England. Det tycker vi såklart att du är värd. Ta oss in i ringen, Otto. Du möter Anthony Joshua nu. Visst har du mött honom som amatör en gång, eller har jag fel? 2 gånger faktiskt. 2 gånger, okej. Ja, 2. Det finns faktiskt på YouTube också, en av de matcherna. Så att det var väldigt bra match. Jag förlorade domslut tyvärr, men det var väldigt bra. Det kunde ha gått hur som helst, och det var ju 2 krig kan man säga. Så att sen har vi sparat också 2016. Så att vi känner varandra ganska bra. Men det är klart, det har hänt mycket sen vi sist sågs. Och jag tycker personligen att jag har väldigt bra momentum, kommer från den bästa vinsten i min karriär, och samtidigt tycker jag att han verkar som att han har ganska dåligt momentum. Han har 2 förluster mot Usyk, vilket i och för sig som det är ingen skam i. Usyk är en väldigt bra boxare. Men sen, han har inte riktigt varit den samma Joshua som vi såg när han kom upp och när han debuterade som proffs. Det blir ju lätt så att när man väl har förlorat en match på den nivån, helt plötsligt så är man sårbar. Ska du ut och liksom headhunting nu? Ska du ut och jaga honom nu? För du vet att liksom, det går att besegra honom. Och dessutom, det här är inget nytt. Du har ju mött honom tidigare som amatör och i Spanien. Jo, precis. Och jag tycker att det slog huvudet på spiken lite. Att, jag tror att när han kom upp, när han började, så var han var nog oskuld väldigt snabbt. Och sen blev han proffs och knockade alla och blev världsmästare. Och allting var frid och fröjd och alla älskade han liksom. Och sen helt plötsligt blev han stoppad av Ruiz. Och nu har han förlorat mot Usyk 2 gånger. Så att han vet nu att han är sårbar. Och
att han kan förlora. Och jag tror att det har varit lite jobbigt för han faktiskt. Och hans stil, det som gjorde han bra då, det var att han var väldigt så här, seek and destroy, att han var väldigt aggressiv och slog ut sina motståndare. Men nu när det inte går lika lätt med det, så är det lite svårare för han. Det är klart att vi vill inte ge Anthony Joshua några fördelar här när vi pratar med dig. Men vad har du jobbat på? Liksom, är det en match där du vill vara på framfoten hela tiden? Vill du vara aggressiv? Eller tänker du liksom samla dina poäng liksom, och försöka få det till domslut? Jag tror att det finns lite olika sätt att se på det. Ruiz, han var ju rätt aggressiv i deras match. Och han gjorde det väldigt bra ifrån sig i första matchen. Andra matchen var han helt ur form, men hade han varit i form då tror jag att han hade kunnat vinna igen. Men sen Usyk, han boxades helt annorlunda. Han utboxade han bara. Så att jag tror att det finns lite olika alternativ där. Men att jag är sav på, det är ganska viktigt tycker jag. Det är rätt kort notis för matchen. Han har ny tränare igen. Så att det känns som att lägga lite press på han. Men också få han att... jag tror att det är viktigt för han att se bra ut. Liksom. De pratar mycket om han och Wilder. Så att han har mycket press på sig. Och när han känner, det är viktigt för han att han ser bra ut i den här matchen. Och när han kommer in och känner att han inte ser så bra ut, så tror jag att det kommer bli ännu jobbigare för honom. Det är mycket som står på spel för honom. Och du är inte den som tittar till nästa match eller nästa match eller nästa match därefter. Men det är klart att det kittlar i tankarna att se liksom fram mot Fury, Usyk, Deontay Wilder. Ser du det här som ett steg mot en sån stor fight? Vinner du här? Är du med i den diskussionen igen, tror du? Ja, absolut. Vinner jag här så borde jag vara väldigt nära att boxa som vilken som helst av VM-titlarna. Och möta Wilder, Joshua, eller Wilder, Fury, Usyk. Helst antingen Fury, Usyk då, men som är världsmästare då. Men det här är en jättestor match. Och det är förmodligen, det var en reporter som sa det igår faktiskt till mig, att det är förmodligen en av de största matcherna sedan Ingemar Johanssons dagar för svensk boxning. Så att det är jättekul. Och vinner jag, då liksom det är alla dörrar öppna för mig. Det kan man lätt konstatera. Hur ser det ut på gymmet för dig just nu? Har du fått in de sparringpartners som du behöver ha? Du behöver inte ange några namn nu såklart. Liksom. Men får du den träning som... Känner du att träningen verkligen får dig framåt nu då? Ja, absolut. Och jag tror som sagt också att det har gjort ganska mycket att jag precis gick den här matchen mot Gassiev. Det var mindre än 3 månader sedan. Så att jag har riktigt bra momentum och allting känns jättebra. Jag kom i jättebra form. Var lite orolig från början att det var ganska kort tid. Men det har funkat jättebra faktiskt. Jag var ju redan i hyfsat bra form efter den matchen såklart. Men nu känns det jättebra. Jag har till och med slagit rekord i min konditionsträning och allting. Så att det känns riktigt bra sparring. Och allting har liksom kommit tillsammans på ett riktigt bra sätt. Det verkar som allting börjar klaffa för dig just nu. Men om vi tittar på Tyson Fury till exempel. Det är stor chans att han vinner mot Usyk. Den matchen skulle ha gått på just det här kortet. Men han mötte ju Francis Ngannou, gamla tungviktsmästaren i UFC. Så gick det inte så bra för han. Vad var det som gjorde att Fury såg så pass seg ut i den matchen då? Det är svårt att säga. Jag tycker att först och främst måste man säga att Ngannou gjorde väldigt bra ifrån sig. Det får man inte glömma bort. Han gjorde ju mycket bättre än vad någon hade kunnat trott. Jag trodde ju själv att han inte skulle ha någon chans. Men bara det faktum att han gick 10 ronder mot Fury, det är helt otroligt egentligen med den lilla erfarenheten han har från boxning. Men jag skulle nog tro att Fury underskattade han ganska rejält också. Så att jag tror att om Fury nu möter Usyk så kommer han vara i klart bättre form och bättre förberedd. Mentalt och fysiskt. Så att jag tror att Fury kan steppa upp det lite. Leder oss nu den 23 december. Jag har kallat det för uppsittarkvällen med Bingo Otto. Inte Bingo Lotto det här året, mina damer och herrar. Men leder oss genom den perfekta matchen för Otto Wallin. Hur ser det ut för dig, min vän? Ja, den perfekta matchen det är att det blir en snabb vinst. Så kan man gå och fira jul efter. Men det är egentligen vad det än krävs för att vinna matchen. Så är jag redo för det. Det här är min stora chans och jag är här för att ta den.
Vi uppskattar att du har varit med oss tidigare i Räkat och Klart. Vi uppskattar att du är med oss nu och vi är med dig den 23 december och du kan följa allt uppsnack här på Räkat och Klart med lite bettingtips också. Otto, vi önskar dig all lycka till och så blir det en väldigt god jul i Sundsvall, tror jag. Nej, men tack så mycket.